Hejsan och hjärtligt välkomna till en liten julspecial här från mig. Och vanligtvis vid den här tiden på året så brukar jag släppa någon slags julkalender. Men i år så kan jag tyvärr inte göra detta för att min dator är kaputt. Så jag kan typ bara göra en video lite då och då. Jag har fått post. Och det är inte vilken post som helst, utan det är årets julkatalog från Toys R Us. Så jag tänkte att vi skulle ta en liten titt igenom den. Toys R Us julkatalog. Vad har du att bjuda på i år? I början av katalogen så väljer Toys R Us att fokusera på brädspel och tv-spel. Ett mycket märkligt fokus med tanke på att det är en leksakskatalog. Detta är dock ganska tätt fullt av Turtles-leksaker. Jag har två problem med den här bilden. Ett, den här flickan som svankar. Och nummer två, att den här bilen är fotad med röven framåt. Vad falls? Ännu en tjej bland killeksakerna. Just det. Hela den här tidningen är full av olika könsombytade roller. Vilket gör att tjejer får leka med killeksaker och killar får leka med tjejleksaker. Lite hit och dit i hela katalogen. Här är den helt klart mest omdiskuterade bilden. En kille och två tjejer i klänning. Nope. Det visade sig att det var tre flickor på den här bilden. Där hade vi den. Jag vet inte, jag är lite kluven kring den. Jag gillar att det fortfarande finns en fysisk katalog som kommer hem varje år vid jul. Men jag har en del problem med den. Ja, men hur var det för 22 år sedan? Precis för den här tidpunkten. ...1992, ganska exakt 22 år sedan. Sovjetunionen upphörde att existera. Kalle B och Friggebo hade en spelning ute i Rinkeby. Grindslanten såldes för rekordlåga 2 miljoner kronor. Isaac Asimov avled detta år och Miley Cyrus, hon föddes då. Men det jag ska snacka om, det är Stor och Litens julkatalog från 1992. Det är inget snack om att det här är en leksakskatalog. Det visar ju till och med första produktuppslaget. Vi har Transformers, Toxic Crusaders, Crash Test Dummies och wrestlingfigurer. Såklart finns Turtles-figurer och saker att tillgå, och redan då så tycker jag att det är okej priser på det. Och jag älskar hur de har klippt och klistrat i den här logotypen så att det ska se bra ut. Mycket bättre än det här i alla fall. Trollfigurer. Jag ska ju självklart inte visa upp allting som jag har från den här katalogen, men just den här Turtles-grejen från Konami, fan vad den är värdelös. Ponys, Mumintroll och såklart ett ritsätt i form av en boombox. Riddarrustning. Vill du sälja din produkt, använd Turtles. Look at them graphics. Fuck yes, Micro Machines. Precis innan de börjat med det här med militärgrejer och sånt. Svingött. Byggis, lite före sin tid med licensierade Lego-bitar. Och på tal om Lego, kolla in vilket foto. Och Blacktron, them graphics. Mitt uppe i smeten kommer det mera Turtles-figurer. Jag tycker att Rocksteady och Bebop ser bäst ut utav dem. Det blir Nintendo-uppslag mot slutet av katalogen. Ett mycket bättre upplägg jämfört med årets Toys R Us-katalog. 1992 var ju året då Super Nintendo kom till Sverige.
Gameboy, genustänk. Sega har ett lika fläskigt upplägg om. I slutet av katalogen så finns det en tävling där man kan vinna en resa till New York. Mer 90-talen så blir det inte. Och med de orden så slänger vi ihop katalogen och tar en titt på baksidan här. Turtles, liten, stor och liten, stort tack! Så såg alltså en julkatalog ut från 1992. Och jag vet inte om det är nostalgin inom mig som snackar mest, men jag tycker ju att den här har ett annan typ av bildspel än vad till exempel den nya från Toys R Us har. Visst, genustänk kanske inte är lika genomtänkt, men å andra sidan, det finns inte lika mycket barn illustrerade i den här julkatalogen som det finns i Toys R Us julkatalogen. Alltså det känns som att någonting saknar, den har inte den här... Jag vet att det är ganska löjligt av mig att jämföra en julkatalog från 1992 med en från 2014, men vad fan? Alltså, är det inte samma skit? Är det inte samma plast? Är det inte... Ja, ni fattar vad jag menar. Har den inte. I och med att det bara blir en video i år så vill jag önska er alla en god fortsatt julgrej. Hej! Kanske.